Så välkomna till våran lilla kanal som vi kallar Livet med husvagn och husbil. Tjingeling, häng med! Så, välkommen till Livet med husvagn och husbil. Ja, första avsnittet här nu, efter vart på verkstaden och lag och kollat fuktskadan vi fick vid i taket vid asen. Går man hostad. Med led i helgen. Men ja, tog vi tillbaka den, ställt ordning den. Det är så här pallar under husvagnen som ska stå stadigt. Så inte gungar in när man går i den. Ja, upp med förtält och sådär. Så man kommer visa videon här. Och sen kommer det tråkiga. Så nu kommer få se. I slutet är lite arg. Nu har jag lugnat ner mig lite. Men ja, det är det som hänt oss i alla fall. Så det har varit lite mycket just nu med när jag upptäckte det här felet. Men ja, så gör det. Men ja, vi får hoppas det blir bättre snart. En liten längre snutt av oss. Titta på nu, så hörs vi. Så där då, är pärlan fixad. Och nu tvättad. Ja. Blänker fint. Ja, om man hämtar husvagnen. Ska vi se. Jag hade hoppats på bättre benen, men ja, så är det. Sätt upp lite stenar här, tänkte jag. Ställ upp husvagnen som står på stenplattor. Och sen nästa helg kanske, får se, för tältet. Sådär, ja. Nu har vi satt fast. Eller satt fast. Vila på underredet så inte gungar i vagnen nu. Ja. Du var klar. Det gick smidigt idag. Låset, alkolåset är på, bromsen är nere, står på hjulet är fritt, sätta på kappen, ja, så har vi, eller jag grävt, som står på platten nu. Stenen, toadelen är klar där. Så även satt som det. Så den är stabil när man går i vagnen. Så. Förtältet reser vi nästa gång. Så. Det är bara låsa. Åka hem. Sen kom vi ut nästa helg och fixa förtältet. Sen är det ny inspelning kväll hemma faktiskt. Men då hörs vi. Ja, så här ser det ut innan. Jag har regnat hela natten. Vi får se. Så, kampamotor is R 400 Pro. Och pump.
stacket. Brumma. Jag går framåt. Ja, då har vi satt upp tältet. Inte på smidigt. Det är det snyggaste. Jag har inte bytt golven nu. Ja, det är jävla smidig värmare. Ja, vi har använt fram i över 10 år. Kompressor. Kylskåp eller frys. 12 volt eller 230 volt. Varmt och gott. Ja. Har vi hämtat hem den husvagnen efter fuktskadan. Ja, och nu blir jag riktigt förbannad. Jag har stått en vecka här nu på våran säsongsplats. Allting är okej här. Jag har lyckats ta bort, tagit ut den där och gjort om den. Men den fungerar inte. Så jag tänkte kolla på den. Men det gick inte. Den är helt stendöd. Så jag vet inte om någon kabel de har haft av eller något sånt där. Jag orkar inte hålla på och flytta på vagnen hela tiden. Nu har jag ställt upp den. Tagit fram förtält och allting. Nej, man blir riktigt förbannad. Så nu får man åka förbi karavanhallen igen på måndag. Så får de komma hit och fixa skiten. Jag är så less på att åka hela tiden. Det ska bara fungera. Det här ska de titta på innan. Kanske finns en säkring, det vet inte jag. Men ja, vi har inte gjort någonting sedan vi ställde hit den. Så det ja, är lite tröttsamt. Slarvigt. Vi får se vad som någon säger på måndag. Men jag är inte glad just nu i alla fall. Så, ja. Det var den här helgen förstörd då. Men ja, vi snackar inte så mycket idag tror jag. För att nu blir vi lite arga. Och då ska man inte snacka så mycket jag har lärt mig. Då kan man säga vissa ord som man inte ska säga. Men vi ska i alla fall försöka ha så gott och trevligt i alla fall. Kör vi våra, vad heter de nu som vi ska ha? Kristader. Kristades. Så får vi ta det lugnt. Så vi hörs väl om någon vecka. Hoppningsvis. Ja. Ha det gott då. Tjingeling.